Bors, bors. En annan lår kan snart inte prutta på som vanligt alltså. Bors, bors. Det var en varm sommarnatt. I skogen intill höghuset sjöng en ensam syrsa. Har inte du önskat någon gång att du kunde flyga? Som man gör i drömmen. Du bara rör armarna långsamt upp och ner och så lyfter du från marken och seglar bort. Lilla Mi låg i sin säng och drömde att hon flög. Det var en stygg ända nere på jorden som hon flugit ifrån. Men nu sjönk hon. Och hjälp, hon blev tung som en liten sparv som ätit för mycket. Och sen grep den där styggningen tag i hennes fötter. Mats! Var är du? Kom och hjälp mig då! Både Mats och Mi vaknade och satte sig upp i sina sängar. Månen lyste in genom det halvöppna fönstret. Du väckte mig just som jag hade landat på månen med mitt flygande tefat. De kom emot mig och gubben i månen själv öppnade mun för att säga något när du, din dumma pipgris, avbryter. Nu fick jag inte höra hur de talar på månen. Gris för dig, va? Och förresten så finns det inte en katt där uppe. Och gubben i månen är bara skuggor av berg och stora hål. Och ingen luft har de. Och när solen lyser så är det till och med varmare än vad det är här just nu. Mi går fram till dockskåpet för att se om det är något kvar i saftglaset hon ställde där på kvällen. Och det är det. Men ligger det inte en fluga i saften och sprattlar? Den somnar genast. Mi gnuggar sig i ögonen och undrar om hon fortfarande drömmer. Jag tycker det ser ut som en megas. Det suraste regnblask jag smakat på länge! Skriker en liten röst in i barnens rum. Mats och Mi vänder sig om och får se något som ser ut som en liten städtant med kvast i näven. Hon står på bordet bredvid Mis blomvas och spottar. Ska du spotta på mammas broderade duk, va? Det var den värsta jag druckit sedan gubben tyst bjöd på saft pressad ur hans gamla strumpor. Det är ju blomvatten som mamma har glömt att hälla ut. Och vad är du för en figur? Rättutmus att sulbru omsare jämlig etnin rättnägg. Jo, jag säger att känner ni inte igen mig, era små urblåsta sömntutor. Och jag talar baklänges som vi luftisar gör ibland, bara för att vi tycker det är skojigt. Jag är ju Matilda, och jag kan flyga, så här. Stiligt, va? Och så kan jag trolla. Vapsolptusp.
Nu är ni lagom stora att åka med mig på kvasten och se hur kung Storpösos har det i luftisarnas huvudstad. Och, där uppe är det rakt ett elände. Men med gasen då? Den lilla rackaren hade jag så där glömt. Han simmar ju på rygg i saftglaset. Kom upp nu om du ska med, kära lilla med gas. Drunkna i hallonsaft, det är nog inte så roligt som det låter. Luftisarna har inte haft några mål att hämta vatten ur på 3 månader. Ja, vi ser ut som en där riktiga lortgrisar. Och törstiga är vi så det dammar i halsen. Hos oss är gräsmattorna gula och träden dör. I år är det inte roligt att vara luntbrakare. Lantbrukare. Jordbrakare. Nej, nu ger vi oss av. Jag är riktigt orolig för vad som händer i vår huvudstad. Alla sätter sig till rätta på kvasten. Men den bråkiga megasen tittar svartsjukt på Mats och mig. Visar sina små mjölktänder och morrar. Jaså, på det viset då tycker jag megasen ska sitta längst bak här. Ja, kom hit Mats så får du lära dig hur man styr en kvast. Och megasen byter missnöjd plats. Och hans megasögon blir fyrkantiga, stora och glänsande. En tår rinner ut för hans megasnäsa och hamnar med ett plask på golvet. Kära lilla megas, den här gången hjälper det inte att gråta sig. Har man varit stygg så har man och får ta följderna av det. Hur startar man den här mojängen då? Var är kopplingspedalen och växeln? Inte behövs det gas och broms på den här. Den är helt automatisk. Ge mig startnyckeln då! Men hör du inte din lilla vindflöjel att den är helt automatisk? Man tänker att den ska flyga och då gör den det. Inte så fort, Mats. Ja, bestäm dig nu, unge man, innan vi är uppe vid månen. Du får väl sitta här då. Om du lovar att vara snäll. Och megasen säger för en gångs skull ingenting. Nu har Mats fått fason på kvasten. De flyger lugnt framåt. Natten är månljus. Sjöar och floder glänser som silver. Skogarna ligger mörka. De möter flera av luftisarnas rymdfarkoster. Tysta, lätta glider de fram. Med fladdrande flaggor och vimplar. Klockspelen klingar svagt. Allt är underbart.
En och annan luftis vinkar till dem. Men varför är de så stilla och trötta? De ser nästan ut som om de sov. Luftisar brukar ju vara pigga och glada. De håller ju på att törsta ihjäl. 3 månader utan ett moln. Inte lite dagg på kvällarna ens en gång. Lilla Kolorum far förbi på sin hattoped. Bosch, bosch. En annan lorka snart inte prutta på som vanligt kanske. Bosch, bosch. De närmar sig luftisarnas huvudstad. Och där ser det verkligen för bedrövligt ut. Stora bolsterdimlor och knallskramlor ligger med benen i vädret och bara flämtar. En del luftisar har blivit som vissna blommor och hänger slaka ut genom fönstren och över balkongräckorna. Matilda och barnen far direkt in i kungssalen där det är ett förfärligt oväsen. Kung Storpysus har vi inte gått och dött. Ja, det hade vi mycket nytta av honom. Dum som spån och ställde bara till besvär. Men Korsman skulle väl sakna den kraken ändå. Hans majestät Storpysus den tredje har fått värmeslag, ropar hovdoktor klart som korvspad. Och mycket riktigt, där ligger Storpysus med den väldiga magen i vädret. Slåbärshaft, slåbärshaft, jordgubbsklass, jordgubbsklass. Och, han yrar. Tänk om vi kunde hämta vatten. Kungliga personer dricker inte vatten. Bara jordgubbsklass kan rädda honom. Det kan man väl ordna. Men han blir undanskuffad av en liten undlig kvartsfigur som går fram till kung Storpösus den tredje och rycker av honom kronan. Jag ska rädda er! Under min faders sjukdom är jag landets regent, Lillpysus den järve. Men jag har en plan. Tyst, kärring, där kungliga personer talar. Jag ska erövra den där planeten och dess stora glaslager. Framåt! Sagt och gjort. Lillpysus klättrar upp i det kungliga guldskimrande vimpeltornet. Framåt!
lilla sladder. Jag menar lillpus hos den järve. Vänta på mig, Anders! Hörde ni vad han sa? Den puttefnasken är inte mer kronprins än min gamla kvast. Och den glasögonsormen till hovdoktor har inte heller rent mjöl i påsen. Var är den riktiga lillpösus? Jo, det vet nog bara skojaren Slider Sladder och hans kumpan. Men nu måste vi se vad de ställer till för elände. Sätt er upp bakom mig så vi kommer iväg. Nå, med gas, glider något av. Jo, han blir nog inte att leka med när han får tag i de två skojarna. Eller, vad tror du? De små luftisarna samlar sina sista krafter och styr silverjollarna och flaggskeppen ner mot jorden. Stora gnisselknäppor, genomskinliga nugglor och till och med gamla gubben Tyst och farbror Blåsväder är med. De virvlar upp damm och torra löv så att människorna i höghusen vaknar och tror det är storm. Har vädret äntligen ändrat sig och regnet kommit? Råkar någon gå fram till fönstret och titta ut? Ser han mot den månljusa natthimlen de konstigaste figurer? Och han skyndar sig tillbaks till sängen igen och tror att han drömt eller blivit sjuk med hög feber. Lilla Kolorum har fått bättre sprutt på hattopeden. Mors, mors, snart skickar man jordgubbsglass igen, va? Mors, mors. Luftisarna svärmar som bin runt förorternas sovande hus. Flyger omkring och letar. Men var finns hallonsaften och de stora lagren med glass? Lilla Prasslan fyller sin gräddkanna vid en droppande badgarskran. Major Kuling hittar 5 salta sillar som ligger i blöt i ett handfat och dricker ur vattnet. Hoppas du gillar salta killar. Andra luftisar hittar odiskade glas med skvättar med mjölk eller öl. Bort, bort, en alla ska bada i hallonsaften. Bort, bort. Lillpösus så klart som korvspad piskar på de förskräckta knallskramlorna som sken omkring som galna ut och in i höghuslägenheterna. Här, här luktar jordgubbsglass. Jag vill ha glass. Jag vill ha glass. Brålar han. Den stora guldkronan skymmer sikten så han inte ser att farbror Blåsväder sveper in i köket med hiskelig fart. In mot stan blåser. De två skojarna klamrar sig fast vid en guldförgylld kunglig livbåt och husch, sugs de in i en lufttrumma. Försök inte vila bort mig, Slita Sladder! Så spottas de ut i ett dammigt, statligt förrådsrum där det står rader av stämplar och dynor och ligger väldiga staplar med papper och blanketter. Här finns ingen glass! Det är väl inte mitt fel! Jag vill ha glass! Thank you.
Men när de lugnat sig börjar de se sig omkring i hyllorna och försöker läsa på de stora pappersarken i staplarna. Särskilda uppgifter och yrkanden. Märkliga saker det här. Sås om tillgångsan skaffningsvärd skall anses då till gången för värvsatsken om köp eller... Står inga om glass? Ganska vackert, inte så dumt alls. Värdeminskningsavtal. Med nedsyn till förstörelsens växlande resultat i den mån såsom klart som korvspad pekar och förklarar för Lillpösus som slutar skrika på glass och hallonsaft och bara hör på. Vad kan de två skojarna nu koka ihop? Vi lämnar dem och tittar istället efter vad Matilda med gasen och Mats och Mi har för sig. Där flyger de över den ljusa bilvägen in mot staden. Jag tyckte det blåste åt det här hållet. Men var hittar de jordgubbsglass så sent på kvällen? På Tivoli. Minns du inte, Mats, de där stora våffelstrutarna med glass och grädde som mamma bjöd oss på när vi var där? Och det fanns saftis också. Och chokladglass med nötter och päronglass. Du flyger mot rött ljus. Automatstyrda kvastar, står det ingenting av era lagar. Och så är de framme vid Tivoli, där pariserhjulen snurrar. Man hör folk skratta och skrika i berg- och dalbanan och lustiga huset. Matilda landar på taket till en stor glasskiosk. Där inne står vitklädda tanter och säljer strutar med glass och grädde eller glasspinnar och burkar med chokladglass som man äter med sked. Åh, hejsan! Där hoppar han ifrån Matilda. Flaxande med de små korta med gasvingarna hamnar han på den lilla disken i luckan och smiter snabbt in mellan glasväggen och det stora plakatet där alla glassarna står avbildade. Jag vill ha glass, säger en pojke som är på Tivoli tillsammans med sin pappa. Ja, vilken sort vill du ha då? Frågar pappan. Och pojken tittar på skylten med alla glassarna. Och längst där nere står med gasen och ser dum ut. Jag tar den där med en fåniga hunden på. Vi har ingen hundglass. Ja, men... Den står ju på skylten längst ner, säger pojkens pappa och tittar på den orörliga med gasen. Tror herrn att ni är rolig på något vis? Freser glassförsäljskan och vänder på plakatet. Här står ingenting om någon hundglass. Men med gasen har ju blivit kvar på andra sidan. Nej, nu står hundmärket på baksidan, säger pojkens pappa förvånad. Om ni vänder på skylten, hörni, ska ni stå och driva med mig, gamla människan? Men oj, då står Megasen där avslöjad. Och nu är han så nervös så han säger... Kom så går vi, mumlar pojkens pappa förvirrat.
Men varför kan jag inte få den där med en hund på? Hjälp! Hjälp, en ljusblå råtta! Och med gasen flaxar skräckslagen omkring i glasskiosken medan de två glasstanterna slår efter honom som om han vore en otäck bålgeting. Vägen. Du fick honom väl inte in under kläderna? Och damerna skakar på sina vita rockar och till slut flyr de ut genom dörren, slår den i lås och springer till Tivoli-kontoret för att klaga. Det finns ljusblå flygande råttor med stjärnos som stör glassförsäljningen, säger de. Matilda och Mats och Mi flyger runt glasväggarna och knackar och ropar. Försäljerskorna har lämnat ett av de silverblanka locken till de stora glasstunnorna öppna. Och med gasen äter och äter tills han somnar bland all glassen. När de små luftisarna druckit sig otörstiga in i husen söker de sig ut över staden för att hitta större vattensamlingar där de kan fylla sina kannor och flaskor. Lyckliga upptäcker de sjön som glittrar och blänker i det silvriga månskenet. Titta, regnvatten, ropar de och flyger ner med sina rymdskepp och luftjollar. Några landar på kajerna och stränderna, andra plaskar redan i vattnet. Och lilla prasslan fyller sitt gräddmått för att dricka. Men oj, så illa det smakar. Nästan genast blir hon väldigt sjuk. Och den oroliga major Kuling bär henne till sin stålgrå vindkryssare. Stora älskling. Min lilla sjuka älskling. Vad häller de galna människorna i sitt vatten så man inte kan dricka det? Ja, man kan inte bada i det heller, säger nugglorna. Deras genomskinliga vingar är nersmutsade och har stora, fula fräthål. Vad ska vi ta oss till? Vad är lillpös hos den järve? Jag har fått kletig svart olja på mina kläder. Vad är jordgubbsglassen och slånda schaften? De små luftisarna ropar i mun på varann. Besvikna kommer de överens om att återvända till sin huvudstad och den avsvimmade gamle kungen. På Tivoli fortsätter ännu pariserhjulen att snurra. Folk skrattar och skriker i berg- och dalbanan och på stora scenen har man just avslutat det sista artistuppträdandet för kvällen. Matilda och Mats och Mi har tröttnat på att kretsa runt den upplysta glasskiosken. De har knackat på fönstren, ropat och lockat på med gasen. Men han ligger bara där på sitt bolster av gräddglass och snarkar. Nu är Matilda verkligen orolig. Hon far iväg för att få sitta i lugn och ro någonstans och tänka. Här kanske. Egendomliga trän som växer på Tivoli. Men oj! Där kommer en gren till susande och slår ner med ett brak alldeles intill Matilda. Och hjälp! Där är ännu en! Ja, tre mitt i prick! Ropar den stora pojken som kastat pilarna. Matilda får upp barnen fortare än kvickt på kvasten och flyger iväg för att finna en säkrare viloplats än en måltavla. Nu har de hittat en riktigt skön plats. Det börjar bli sent nu och vid kassan till Skräckexpressen står inga människor mer. Damen där inne i glasburen har tagit upp sin stickning. Folk börjar att strömma mot utgångarna. Tänk om gasen förvandlats till en isglass! Vi måste göra något innan de släcker och stänger hela det här spektaklet. Nu har jag en idé. Om Matilda trollar oss stora igen så kan vi gå till Tivoli-direktören och säga att vi har hittat ett övergivet glasstånd.
och att tjuvar försökte ta sig in och stjäla alla pengarna. Men då ljuger vi ju, när jag vill föreslå. Vi hann aldrig höra vad Mats hittat på. För rest som det är sätts vagnen igång och infar dem i skräckexpressens vindlande mörker. De var bråkigare än luftrövar när han var som värst. Jag tyckte det var skojigt. Luftrövaren? Honom hade jag nästan glömt. Det var han som for omkring på ett svart spökskepp och röva luft. Vart har han tagit vägen? Kommer du inte ihåg att Mi tämde honom med jordgubbstårta? Nu går han hemma hos mig och sköter trädgården och försöker hålla sig lugn. Men det är inte lätt, ska jag säga. Matilda och barnen har nu landat högst uppe på pariserhjulets ställning. De sitter där och ser ut över staden. Alla lyckohjulen och skjutbanorna stänger för kvällen. Nu släcker man i gottbutikerna och korvstånden. Det är bara Megasens ensamma glasskiosk som lyser som en stor lykta där nere. Skynda er nu! Vi måste ner och rädda Megasen innan de släcker all belysning! Och vi måste hem och lägga oss innan det ljusnar. För annars så kommer mamma och pappa bli väldigt rädda när de märker att vi är borta. Sagt och gjort. Matilda, Mats och Mi flyger ner och landar försiktigt på bredan framför det stängda fönstret. De står där och tittar in för att se hur det är med gasen. Märker inte att den stora Tivoli-direktören kommer för att hämta dagskassan. Blåa råttor, min kära nosa. Vilket fruntimmersnack. Vad är det som står där på bredan? Nej, det är inte sant. Tre små dvärgar. Nu rör de på sig. Hjälp! Oj, jag är överansträngd. Matilda tittar in i glasskiosken. Jo, där nere ligger den lata, mätta med gasen och sover i glassen som börjat smälta. Blup! Ja, nu försvann han helt. Mi skriker och bultar på fönstret. Matilda gråter och Mats tänker så det knakar. Och med gasen? Jo, blup! Där kommer han upp igen. För som väl är kan med gaser simma. Han kan inte se för bara glass och öronen är fulla som väl fyllda strutar. Till slut lyckas han ta sig upp genom att klättra på sleven som glassdamen glömt. Nu ligger han flämtande på disken. Kall om i gasmagen kan tänka. Men Mats skakar på huvudet och pekar åt med gasen att han måste försöka ta sig ut. Han flyger runt nu i kiosken på sina små, ynkliga megasvingar. Letar här och letar där utan att hitta en utgång. Till slut får han syn på en ventil som är stängd. Han försöker komma ut, men det är inte lätt. Så tjock och rund om magen som han blivit av all glass. Ja, faktum är att nu sitter han fast där uppe. Matilda flyger upp till ventilens mynning. Hon tar upp en massa stora näsdukar ur de innehållsrika kjolfickorna. Nu knyter hon ihop dem så det blir som ett långt rep och kastar in den i ventilen. Mats och Mi hjälper henne att hålla stadigt i räddningslinan. Och så ropar de till Megasen att ta tag så ska de dra upp honom. Åh, hi, åh, håll dem. Drar och drar. Och ut kommer en liten ynklig Megas. Men oj, han har blivit gammal. Det har växt en massa hår på honom. Och långt grått skägg har han fått. Och nu är den stackars Megasgubben i Matildas famn. Hon torkar av allt damm som fastnat på honom i ventilen. Över hela kroppen är han alldeles klibbig av söt smält glass.
Vi tar hem honom till oss och badar honom. Ja, och sen så får han vila sig i min docksäng. Och när de far bort slocknar hela tivolit. Dagsljuset börjar tränga in genom persiennerna i det statliga förrådsrummet. Men klart som korvspad och slider sladder, förlåt, jag menar Lillpösus den järve, sitter ännu lutad över dammiga luntor och högar av blanketter. Att hitta saft och glass och vatten åt de dumbommarna, det är väl ingen konst. Men jag var lite orolig för hur jag skulle bära mig åt och regera. Men med min hjälp av det här så kommer vi att hålla dem i schack. Fogliga som lamm kommer de att bli sen de lyssnat på våra särskilda uppgifter. Just det. Hela dagarna ska luftisarna få fylla i blanketter. Och så ställer vi upp dem i långa köer. Väntelistor ska vi ha. Och tillstånd för allt. Och förbud. Massor av förbud. Och poliser som ser till att alla gör som vi säger. Och för de motspänstiga har vi skuggtornet. Och all glass behåller vi själva. Saften också. De dumbommarna får bara vatten. Där ligger de bland pappren och sover. Solen har krupit en bra bit ovanför horisonten. Och ute i det stora kungliga verket hör man städerskorna som skurar och gnor för att allt ska vara snyggt när tjänstemännen kommer. Sen kommer vaktmästarna och lagerpersonalen. De har lite mer betalt än städtanterna. Men sist kommer alla tjänstemännen. De får sova längre på morgnarna, har ett lätt och trevligt arbete. Och så får de 5 gånger så mycket lön som städerskorna. Men allt det där har inte Lillpösus såklart som korvspad en aning om. De ligger och sover när en kontorsflicka kommer in för att hämta nya stämpeldynor och en stor trave blanketter. Det är förskräckligt vad det ser ut här, säger flickan. Och börjar plocka bland alla böcker och papper som klart som korvspad slängt omkring sig. Var kom skriket ifrån? Men hon ser ingenting. För det är ju så att människorna kan inte se luftisarna annat än när det är månsken. Hon plockar hastigt ihop sina blanketter, ställer stämplarna i ordning. Oj, det var nära att hon satt en rakt på klart som korvspad. Sen går hon och slarvig som hon är lämnar hon dörren till det statliga förrådsrummet öppen. Fort, fort klart som korvspad. Vi måste härifrån. Nå, kan du vakna din gamla mästertjuv? Enligt RAF 120-10 må den som olovandes bereder sig till ingång till meddelande, vilket så som meddelande, även som dess lik... Vad är han någonstans? Sen får de brått att sätta sig i den illa tilltygade kungliga livbåten. Försiktigt smiter de ut genom dörrspringan och in i det stora statliga verket. Och där är det precis så som de drömt om. Folk sitter i långa rader på hårda stolar och väntar. De håller små lappar med nummer på i händerna. Och uppe på väggen sitter en mojäng som då och då med trött visar en ny siffra. Då reser sig någon av människorna och går ödmjukt fram till en dörr och trycker på en knapp.
Sen lyser det antingen grönt, vilket betyder stig in, eller gult, vilket betyder vänta. Men oftast lyser det rött, och det betyder upptagen. Och de åker in och ut i alla tjänsterummen. Och de lär sig att ju finare tjänstenamn, desto större bit heltäckande matta på golvet. Endast de allra enklaste ämbetsmännen är utan sekreterare, och de allra finaste har flera stycken. Längst in i de största kontoren med mattor över hela golvet sitter cheferna och petar sig i öronen med gamla gem. De har det väldigt skönt. Ingenting att göra. Inga besökare. Bara skönt. Har du slidesladder? Hur ska vi komma ihåg alla de här konstiga orden? Och om man ska dra det baklänges också? Det är väl ingen konst? Bonk, tom, satt kirt, amok, ilax, ekoj, netitkit, kalef. Hur var det nu? Ja, det ser du, ditt högfärdiga lågtryck. Enkelt. Vi tar med ett papper hem. Hugg i där borta. Jag styr livbåten och du surrar fast blanketten i aktertoften. Verkställ! Och jag gapar lagom du slider sladdor. Även om du får spela kung en stund är det ändå uppgjort att vi delar allt vi kommer över lika. Och en dag, vänta bara. Vad pratar du för smörja? Hugg i där nu! Hjälp! Mina sekreterare! Det är strålande solsken. De två skumraskfigurerna slider sladder och klart som korvspan blir trötta och törstiga i hettan. Den kungliga livbåten dalar sakta mot marken och de landar på något som de tycker ser ut som en stor och lugn stenslätt. Men oj, de har slagit sig ner mitt ute i körbanan, fullt med bilar. Shit, oj, det var nära ögat. Det är ditt fel, slida sladder. Det är du som styr. Du kan ju inte hålla i en blankett, din igensnyade knothackare. Rätt vad det är får de annat att tänka på. För nu blir det grönt ljus och en massa stora fötter kommer klampande. Oj, se sig upp där, va? Ska ni trampa på hans kungliga höghet, va? En liten pojke böjer sig ner och tar upp deras dyrbara blankett. Han tänker ha den att rita på. Nu får han se en katt som han måste klappa. Och då river han pappret i små bitar och kastar det upp i luften så det blåser omkring som snö. Och så springer han därifrån. Klart som korvspad, Lillpösus har äntligen hunnit i fatt pojken. De vinglar fram i sin kungliga livbåt och känner sig vimmelkantig av trötthet och törst. Och innan de hinner få tag i bitarna av den kära blanketten har många människor trampat på dem.
De släpar pappren in i skuggan under en buske och sätter sig och pustar ut. Ja, de blir lättare att frakta iväg på det här viset. Ja, och de blir ännu härliga att läsa, utropar Klart som korsbad och stavar högt från än den ena än den andra papperslappen. Skulle besvärsvålen för den allt så fint därom gäller vad som sagt på grundval av eller eljest är gällande beträffande särskilt för... Får jag inte slånbärsaft snart så dör jag! Och just då är det en liten pojke som tappar halva sin glass på parkgången intill. Och grabben skriker och hans mamma släpar iväg med honom och lovar köpa en ny glass. Så det är tack vare den där fumliga lilla killen som Klart som korvspad och Lillpösus klarar livet och kan fortsätta att ställa till besvär för luftisarna och Matilda. De äter av glassen och vilar sig under den skuggiga busken hela dagen. Natten kommer och månen stiger upp på himlen. Avseglar de med sin skamfilade kungliga livbåt fullastad med sönderrivna papperslappar. Du ser hur de flyger iväg. Upp mot den månljusa himlen och luftisarnas huvudstad. De små luftisarna hade i alla fall kommit hem, men inte hade de med sig någon slånbärssaft till Storpösus, drottningen och alla de avsvimmade hovdamerna. Och hur de än ruskade dem så gick det inte att få dem vakna. Hela hovet låg försänkt i en egendomlig dödsliknande sömn. Kunde allt stå rätt till här, man tror. Om du inte visste det förut så kan jag tala om för dig att luftisarna är ett förståndigt och fridsamt folk. De tar livet och de månljusa nätterna som det kommer. Delar med sig av vad de har. De är snälla och hjälpsamma mot varann. Och de gillar sång, musik och dans. Visst har de det också besvärligt ibland, som nu med torkan. Och nog är det tokigt att de har den här kungafamiljen och det dyrbara hovet att dra försorg om. Men det har bara blivit kvar sedan en gången tid. Och ingen har kommit sig för med att säga att nu får det vara slut på dumheter och kungligheter. Vad ska vi ta oss till nu då? Säger den lilla gumman i mjölkbutiken. När ingen säger åt oss något, hur ska vi göra då? Undrar lilla prasslan. Ja, kanske bara ha trevligt. Tyck om varann. Jag menar... Moss, moss. Bara ha skoj. Ingen jobb. Bara smitta kring det här. Moss, moss. Säger lilla Kolorum och sätter fjutt på hattopeden. Men vi måste ha mat. Och dricka.
Varför ska bara kungar bestämma? Skulle det inte gå lika bra med bagan? Han som alltid lägger i extra när han säljer karameller. Och han tycker om barn. Bagan är rättvis, säger allihop. Vi väljer honom. Visst säger bagan nej när de kommer och vill att han ska leda och bestämma. Men sen ordnar sig allt liksom av sig själv. Alla hjälper till. Skräddaren syr kläder till de som behöver och andra ger honom mat. Och bagan säger ifrån ibland att nu måste vi göra så här och hjälp till att ta i där. Precis lika enkelt som när han säger att ta och rör till 10 kilo karamellsmet nu lilla gräddfrisse. Och du där bakar 100 molnbullar. Det ska gå som en dans. Och en så vacker röst som bagan har. La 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 la. Och nu börjar alla sjunga med. Och gissa vad de gör av slottet med kungen och drottningen och alla de sovande hovdamerna och lakejerna. Jo, det blir museum. Och Matilda och luftrövan blir museivaktmästare. De ser ju lika fina ut som när de var vakna, skrockar en liten gumma. Hon har knappt talat till punkt när någon börjar bråka utanför slottet. Och du har säkert redan gissat vilka det är som stör friden. Just det. Klart som korsbad och slider sladder. Förlåt, jag menar Lillpös hos den järve. Har kommit tillbaka. Er regent och räddare har kommit. Vi har varit nere på jorden och kommit på ett regeringssätt som gör alla lyckliga. Klart som korsbad ropar bravo och applåderar. Och de snälla, vänliga luftisarna börjar också klappa i händerna. För det är ju roligt. Och de glömmer bort att de själva och bagan ordnat allt så bra. Luftisar är tanklösa. Och därför går det som det går. Efter några få dagar har Lillpös och såklart som korsbad riktigt ställt till det. Bagan och skräddan och snickan har inte tid med annat än att sitta och fylla i kuponger och lämna uppgifter hela dagarna. Folk står i långa rader långt ut på gatorna med nummerlappar i händerna för att få köpa en skorpa eller bulle. Men det värsta är att bagan till slut inte har tid att göra några bullar. För han måste stå i kö och skräddan för att få sina byxor lagade. Trädgårdsmästaren har inte tid att sköta trädgården. För han måste stå i kö och snickaren eller smeden för att köpa verktyg och bänkar. Till slut är det så illa att ingen gör annat än väntar. Ja, det går så långt att luftisarna inte får andas utan tillstånd. Svårast är det att få Matilda att lyda. För att inte tala om luftrövan, det går inte alls. Nej. Alltid min tid att jag står och fånar mig i kö för att få lite frisk luft. Skulle jag be om lov för att få köpa en skorpa? Skriker luftrövan och tappar alldeles det lugn han med sån möda skaffat sig genom att sköta Matildas trädgård. Ta order av en sån puttefnask som dig! Vrålar han och petar till hovdoktorn så han sätter sig på baken. Sen tar luftrövan en kunglig silverjolle och försvinner som en raket rakt upp i rymden. Skönt,
då är man av med den. Med Matilda och med gasen låter han sätta i skuggtornet. Nerifrån stan kan luftisarna höra att den uppretade Matilda prata och skrika. Att de inte ska finna sig i att bli förtryckta av skojare. Och med gasen ensam gläfser och tjuter. En kväll kan Mats och Mi inte somna för att månen lyser så klart och envist in genom fönstret. De går upp och ställer sig att titta mot den blå natthimlen. Om man hade en egen liten helikopter alltså, då kunde man när som helst åka och se hur det är med Matilda. Det är något konstigt med det här. I kväll så är det ju fullmåne och Matilda med gasen har inte kommit. Vatten har de fått för det regnar imorgon. Igår, din dummer. Men hur klarar de av skojarna klart som korvspad och sliter sladder? Och det skulle jag bra gärna vilja veta. Har du sett vad konstigt? Himlen är alldeles klar, men där kommer ett ensamt kolsvart moln och skymmer halva månen. Det är luftrövarens skepp. Nu svänger han hitåt. Luftrövarens skepp blir allt större och större. Nu kan de tydligt höra honom domdera där uppe. Jag blir så arg så jag kan hoppa upp och bita mig själv i näsan. Ska såna där sliddersladdriga korvskinn komma och bestämma om jag ska äta mina skorpor på längden eller på tvären? Snälla ordentliga luftisar som aldrig gjort en prinskorv för när vara tvungna att stå och andas i takt. Tallarna som växer runt Mats och Mis höghus börjar vaja som i storm och det blir nästan kolmörkt. Luftrövaren förtöjer sitt rövarskepp vid fönsterbläcket och ropar. Här hjälper inte att vara snäll. Nej, nu måste man bli lite arg och se till att inte några spyflugor kommer och sätter sig på näsan på en. Vad är det som har hänt? Jo, de har krånglat till livet för de stackars luftisarna. Man får lov att skriva blanketter och fråga om man ska få stå på ett eller två ben. Och Matilda och Megasen har de satt i skuggtornet. Men vad väntar vi på? Vi måste iväg och hjälpa luftisarna om att ulda. Men vi är för stora. Och inte kan vi trolla. Jag har ingen kvast. Men då skrattar luftrövaren så huset skakar och folk tror att det är åskan som slår ner. Som om jag inte skulle kunna ordna en så enkel sak. Han hämtar fram skeppskvasten och svänger den två varv i luften och ropar. Rapp! Solb! Tusp! Och har du sett så små Mats och Mi blev? Och de blir just lagom stora för att gå ombord på rövarskeppet. I luftisarnas huvudstad är det eländigare än någonsin. Klart som korvspad hittar på nya krångligheter. Här står en stackars luftis och läser en ny kungörelse. Brukas knallskramla oaktat densamma icke överensstämmer med dessa giraffer och uppgifter om knallskramlors beskaffenhet skall luftisen straffas med förlust av 5 bullar och 8 glas hallonsaft.
Men jag har ju inga bullar och ingen hallonsaft. Och kära knallskramla, jag vet inte vad beskaffenheten sitter på dig. Är den här fram eller där bak? Det har blivit så krångligt att gå att de snubblar och faller omkull och slår knut på sig själva. Det finns särskilda paragrafer om hur man ska peta sig i näsan. För att inte tala om hur viktigt det är att gnisselknäppor bara får gnissla på tisdagsnätter. Den riktiga kungafamiljen är fortfarande försänkt i en onaturlig sömn. Och klart som korsbad och lillpös hos den järve aktar sig noga att väcka dem. För vad skulle hända då? Jo, Storpösus skulle avslöja dem som bedragare. Lillpösus har beslagtagit all god glass och all hallonsaft och alla karameller. Den kungliga lagerlokalen är proppfull och i hemlighet sitter de och glufsar i sig godsakerna medan de hittar på nya svåra uppgifter för de stackars luftisarna. Vakterna i skuggtornet får inte ge Matilda och Megasen mat. Megasen blir smal som en kolmask och kan krypa genom gallerfönstret. Sen öppnar han dörren så Matilda kan smita ut. Nu slumpade det sig så tokigt att just den här kvällen vill klart som korsbad och slidersladder ha något extra roligt sen de ätit sig stoppmätta på glass och tårta. Och då går de till skuggtornet för att skratta åt fångarna. Men när Lillpösus får se att den uppstudsiga gumman Matilda och hennes Megas är borta är han nära att svimma av ilska. Ut ur tornet störtar klart som korsbad och slider sladder och alla vakterna. Och nu börjar den vilda jakten på Matilda och Megasen. Det dröjer inte länge förrän klart som korsbad och alla vakterna får syn på henne. Men varför blir det så mörkt? Och vad är det för en konstig, genomskinlig grunka som kommer farande? Jo, det är allt en av luftrövarens säckar. De där som han rövar luft med en gång i tiden. Och hopps! Så dras den ihop och upp i luften åker de. Luftrövaren står uppe på det svarta rövarskeppet och halar in. Matsumi hjälper honom att sätta in alla skurkarna i sin kabinrum. Och sen far de ner mot jorden.
just som rövarskeppet kommer över taket till statstjänstemännens inköpscentral släpper luftrövaren ut klart som korsbad och slider sladder. Och skips! Sugs de in i lufttrumman igen. Luftrövan. Och så är saken klar. Men vad gjorde du med dem? Tänk om de kommer tillbaks igen som förra gången. Nej, nu blir de förvandlade till riktiga statstjänstemän. Och imorgon kommer de ut ur det här verket tillsammans med alla de andra gubbarna. De har portfölj under armen. Och en paragrafrynka mellan ögonen. Och de kan aldrig någonsin komma upp och förstöra luftisarnas värld igen. Ja, men vi då? Ska vi dras med de där tråkmonsterna? När ni blir vuxna får ni väl se till att de blir lite roligare, säger luftrövaren. Och så vänder han rövarskeppet mot luftisarnas huvudstad. Och nu ser du hur de sänker sig ner mot planen framför slottet. In i slottet hittar Mats snart en stor blå flaska som det står vakna upp saft på. Och när Storpösus den tredje och drottningen och alla hovdamerna har fått varsin slurk av den medicinen blir de hur pigga som helst. Och man ordnar en stor fest i slottet. Och alla luftisar är med och äter och dricker av det stora lagret godis som slider sladder och klart som korsbad gömt undan. Tror du att allt blev som vanligt igen i luftisarnas huvudstad? Nej. Kan du tänka dig att nu hade de blivit så rädda för kungar och lagar och paragrafer att de bestämmer sig för att slottet får bli museum för alla tider? Luftisarna vill välja luftrövaren till ledare efter bagaren. Men han skakar på huvudet och skrattar sitt mullrande skratt. Nej, en annan har det lite svårt med humöret. Och så far han hem till Matildas blommande ö och börjar gräva i trädgården igen. Ja, då får det väl bli bagaren den här gången med, säger luftisarna. Och så blir det. Matilda bjuder Mats och Mio på braskväll hemma i stugan. Med gasen får äta så mycket molnvisp han vill. Det gäller att få dem rund och i fin med gasform igen. Vad gör du när du blir gammal, Matilda? Gammal? Vad är det för något? Menar du att du är likadan jämt? Ja, nästan jämt. När vi luftisar börjar känna oss annorlunda, ja, då är det tid att resa långt, långt bort. Vart flyger ni då? Det finns de som ger sig av högt upp, dit där bara nugglorna kommer. Och sen far de vidare, blir lättare och lättare och stiger likt sopbubblor uppåt, hur långt som helst. Som sopbubblor? Vad vackert! Och så somnar hon. Luftrövaren och Matilda flyger hem med barnen till höghuset och lägger dem i deras sängar. Vaps!
solptusp. Månen står redan lågt. När Matilda ger sig av sjunger hon en liten sång. Och luftrövan hjälper till så gott han kan. Så här låter det. Jag flyger med en vän en natt i månens ljus. Bort från två trötta barn som sover i ett hus. Far hem till min Megas som väntar nöjd och varm. Tänk om en liten stund han sover på min arm.